Herr talman! Rörande det straffrättsliga området har SD lagt förslag om att införa riktiga livstidsstraff, generella straffskärpningar för brott mot liv och hälsa samt borttagande av den så kallade mängdrabatten. Dessa har inte hörsammats av de andra partierna som uppenbarligen anser att de straff vi i dag har för våldsbrott är tillfredsställande eller att den så kallade mängdrabatten för brott är försvarlig. Men det är väl ingen nyhet heller att SD har en annan syn på brott och straff än vad övriga partier i den här församlingen har. Justitieutskottet har också behandlat ett antal motioner som vill se ännu mer av skärpt straff. Från vår sida anser vi inte att det är det största problemet idag. En utmaning är snarare att använda hela straffskalan och att man sitter av den tid i fängelse som man faktiskt har dömts för och inte får så mycket rabatt. Jag hörde precis Roger Haddad säga att ambitionen borde vara att de de facto ska sitta av de straffen de egentligen får. Då undrar jag varför inte ni har bifallit min motion om att ta bort 2/3 frigivning och den om mängdrabatt. Eller varför inte ni själva har verkat för att avskaffa de här två sakerna i svensk rätt idag. Tack. Tack. Jag vet inte om jag delar den slutsatsen och analysen som Sverigedemokraterna gör. Alliansregeringen har ju de facto skärpt lagstiftningen. Men vi är också angelägna om att straffskalan används och att vi inte ropar efter fler och högre straff i onödan utan använder de instrument som faktiskt finns till buds.